Vid denna tid blev Hiskia allvarligt sjuk, och profeten Jesaja, Amos son, kom till honom och sa: "Så säger Herren, se om ditt hus, du ligger för döden, du kommer inte att överleva." Då vände Hiskia ansiktet mot väggen och bad: "Herre, tänk på att jag troget och av hela mitt hjärta har hållit mig till dig. Jag har gjort det som är gott i dina ögon." Och han grät häftigt. Herrens ord kom till Jesaja: "Gå och säg till Hiskia, så säger Herren, din fader Davids Gud. Jag har hört din bön och sett dina tårar. Jag lägger ytterligare 15 år till ditt liv. Och jag ska rädda dig och denna stad ur den assyriska kungens hand. Ja, jag ska värna denna stad." En gång undervisade han i en synagoga på sabbaten. Där fanns en kvinna som hade plågats av en sjukdomsande i 18 år. Hon var krokryggig och kunde inte räta på sig. När Jesus fick se henne kallade han på henne och sa: "Kvinna, du är fri från din sjukdom." Och så la han sina händer på henne. Genast kunde hon räta på sig, och hon prisade Gud. Men synagogföreståndaren, som förargade sig över att Jesus botade på sabbaten, sa till folket: "Det finns 6 dagar då man ska arbeta. På dem kan ni komma och bli botade, men inte under sabbaten." Herren svarade honom: "Hycklare, finns det någon av er som inte löser sin oxe eller åsna från krubban också på sabbaten och leder ut och vattnar dem? Men här är en Abrahams dotter som Satan har hållit bunden i 18 år. Skulle hon inte få lösas från sin boja på sabbaten?" Dessa ord kom alla hans motståndare att skämmas. Men folket gladde sig över allt underbart som han gjorde. Jag menar att våra lidanden i denna tid ingenting betyder mot den härlighet som ska uppenbaras och bli vår. Ty skapelsen väntar otåligt på att Guds söner ska uppenbaras. Allt skapat har lagts under tomhetens välde. Inte av egen vilja, utan på grund av honom som vållade det. Men med hopp om att också skapelsen ska befrias ur sitt slaveri under förgängelsen och nå den frihet som Guds barn får när de förhärligas. Vi vet att hela skapelsen ännu ropar som i födslovånder. Och till och med vi som har fått anden som en första gåva. Också vi ropar i väntan på att Gud ska göra oss till söner och befria vår kropp. Hej, jag heter Simon. Och idag är det jag som ska få predika. Det är väldigt roligt, jag har varit med i den här församlingen på något sätt i 10 år. Jag kom med ungefär när jag var 15-16 år. Och jag har varit mycket i det här kyrkorummet på den här scenen. Jag har gjort jättemycket dumt på den här scenen. Jag ångrar ingenting, men det finns en del som jag ångrar. Helt klart. Men det är väldigt roligt att få predika här. Det är väldigt roligt att få predika för er som är här på gudstjänsten och för er som är med via tv. Friheten i Kristus är dagens tema. När jag först fick temat blev jag så himla nöjd. Tänkte, haha, Chris och Jonte som varit här innan, som jag läser med. Ni fick mycket sämre teman. Jag fick tema att man inte kan misslyckas med. Friheten i Kristus. Men den här predikan har kämpats fram för mig. Jag gick rätt in i en vägg när jag började predika. Började förbereda min predikan. Smackade rätt in i en vägg. Väggen av lag. Därför lite svårt är det. Dagens tema är så himla nice. Friheten i Kristus. Det är så enkelt på ett sätt att säga att Jesus Kristus förlåter dig dina synder om du vill det. Du kan gå i frid och du är fri om du vill det. Amen. Jag är färdig. Nej. Friheten i Kristus, det är så mycket som ska få oss in. Det här temat, det är så himla nice, det är så himla festligt. Så kommer man hit till kyrkan och så får vi ta del av ett bråk om lagen i dagens evangelietext. Vi får vara med om ett bråk om ett bud, så himla år 031. Det här temat är ju fest, det är ju eligt här och nice. Och så ska vi läsa om ett bråk om ett bud, om sabbatsbudet. Friheten i Kristus, det är liksom det som är dealen med att vara kristen. Friheten i Kristus. Det är det man har köpt gratis på något sätt. Så ska vi alla samlas nu på gudstjänst för att än en gång få höra hur bra abonnemang man har skaffat om man är kristen. Och sen kanske en liten bonus om nådegåva eller någonting lite som Spotify som hänger med på ett abonnemang. Och så kommer vi hit och så får vi ta del av ett bråk om lagen, om ett bud. Men det är som det ska.
Vi har, jag har, en slags reflex att tänka att bud är någonting som gör livet mindre. Bud är någonting som gör livet tråkigare. Vi får inte göra si, vi får inte göra så. Oftast får man inte göra sånt som man faktiskt egentligen vill göra. Lite svårt är det. Men buden är inte det. Buden är något annat. Buden gör någonting annat. Judarna fick 613 bud att förhålla sig till. Det kallas gemensamt för halakha. Det är yttre regler om hur man ska leva enligt lagen. 613 så kallade mitzvot, yttre bud. 248 av dem är du skall, säger så. Och 365 av dem är du skall inte, säger så. 248 plus 365 blir 613. Och mängden du skall, 248, det är taget efter mängden ben vi har i kroppen, som man trodde att man hade då. Och mängden dagar, 365 på året, 365 dagar på året. Och begreppet halla kommer från verbet gå. Så deras förhållningssätt till lagen, deras förhållningssätt till buden, det handlar om att det som bär upp oss, benen, det som vi vandrar i tiden, dagarna, och det som får oss att gå vidare, det är lagen. Men 613 bud, jag kan knappt räkna till 613. 613 bud, ska man förhålla sig till 613 bud? När jag hör det känner jag, vilken tur att man inte är jude i alla fall. I kyrkan så talar vi om de 10 budorden, och de har jag lite svårt att hålla ordning på. Och sen får man höra att Jesus han reducerar dem till kärleksbud, och jag har lite svårt att skilja kärleksbudet från gyllene regeln. Och sen får man höra också att olika kyrkor, olika traditioner, de har olika ordningar på de 10 budorden. Jag känner att jag har tillräckligt med glos i mitt liv, men 613 bud, det är mycket. Men vi har ett skevt förhållningssätt till bud. Min bild är att om jag skulle träffa någon som klarar att leva efter alla dessa 613 yttre bud, så skulle det vara en galen fanatiker. En galen fanatiker som sprang runt för att inte bryta mot den lagen och inte bryta mot den lagen. Och om vi skulle gå fram och knacka på den personen, så skulle det vara en person med massa skägg och en galen blick som tittade på oss. Men det är fel. Det där är människan när hon tappar sitt ursprung. Skulle vi knacka på den personen som klarar att leva efter alla bud, så skulle det inte vara något galet. Det skulle vara fridens herre. Det skulle vara Jesus Kristus. Den enda som klarat att leva efter lagen fullt ut, trots att han frestades hårdare än någon av oss. Men vi har 10 bud som vi ska förhålla oss till. Det har Jesus sagt. Den grekiska formuleringen på de 10 budorden är dekalogos. 10 ord. 10 ord om hur vi ska göra som Guds avbild. Och vad är Jesus? Jesus är ordet som blev kött. Han är ordet som blev människa. Han är lagen som blev människa. Läs gärna början av Johannes evangeliet. Det är väldigt härligt. Han är den enda som klarat att leva efter lagen. Och från Jesus, från Gud, kommer den heliga ande till oss. Och vi får dagen inspiration utav den som har klarat att leva efter lagen. Vi kristna, om man är kristen så blir man genomsyrad av den heliga ande. Men den heliga ande är också genomsyrad av lagen. Så den goda inspiration som vi får ifrån den heliga ande är i enlighet, är genomsyrad av lagen. De händelser som upplevs lite mystiska som vi inte riktigt kan förklara är i enlighet och är genomsyrad av lagen. Så lagen är någonting annat. Om vi lyckades leva efter buden, skulle vi inte bara vara skäggiga? Vi skulle inte vara virriga fanatiker. Vi skulle vara på något sätt riktiga människor som återspeglar den gudomliga kärleken. Vi skulle vara fria på riktigt. Och det är vi inte generellt sett idag. Vi är inte fria. Trots ordning och reda och löning på fredag. Riktig frihet. Frihet på djupet. Det finns att få genom Kristus. Och det kan man få genom Kristus, med Kristus och i Kristus. Genom i och med Kristus. I dagens evangelietext blir synagogsföreståndaren arg på Jesus för att han helar på sabbaten. Man får inte lov att arbeta då. Intressant att se helande som arbete, va? Hur ser vi på helande idag? Men Jesus han ger som han ofta gjorde. Han ger ett svar med stil och kraft. Någonting som vi kristna borde ta efter. Någonting vi borde ta efter i kristenheten. För då är det mycket kraft men lite stil.
Han påminner fariseerna om att de löste sin egendom ifrån sina bördor på sabbaten. Deras djur gick inte och mådde dåligt bara för att det var sabbat. Men kvinnan, hon är Guds egendom och hon har varit bunden i 18 år. Men hon ska må dåligt. Det är absurt. Och sabbaten blir ett problem istället för att vara en välsignelse. Någonting som får oss att gå vidare. Jesus har förtydligat det mycket väl. Men hur mycket brydde sig synagogsföreståndaren egentligen om att Jesus arbetade på sabbaten? Jag tror absolut att han var from och att han höll lagen stenhårt och lite absurt. Men jag tror också att han hade stora problem med att Jesus blev så hypad och omtyckt i synagogan där. Och detta tror jag är en varning till oss alla som på något sätt står i andligt ledarskap. Vilket jag också tror att vi alla på något sätt gör. Det var ju synagogsföreståndaren som skulle vara omtyckt och hypad. Inte Jesus. Det var ju han som skulle bli omtyckt. Och det kan tänkas att han slänger ut sig lagargumentet lite affekt, lite plötsligt, lite känslosamt. För att få ordning på rummet. För att få ordning på sin funktion och få ordning på sin plats. Och plötsligt har han bevisat sig som en hycklare inför Jesus. Men oj, han är inte unik i det. Det gör vi också. Jag gör ofta. Föreståndaren har ju på sätt och vis rätt i det han säger, men han använder det helt fel. Men kvinnan som blev helad och upprätt, hon bryr sig väl inte om det var sabbat eller inte. Hon fick ju mångt och mycket livet tillbaka igen. Precis som Hiskia fick i dagens gammaltestamentliga text ifrån Jesaja 38. Där får vi slängas in i ett dramatiskt ögonblick. I en dramatisk situation. Det är till och med dödsångest inkluderat. När jag läser den här texten så tycker jag det är en väldigt, väldigt, väldigt mycket av en aperitiv. Det är lite av en försmak utav Kristus. Det är liksom, den är härlig, den texten. Men det är någonting som saknas. Man vill ha lite mer. Man vill ha lite mer. Men jag slås av en sak av den här texten. Hiskia ligger för döden. Gud säger till Jesaja, gå och säg det här till honom. Du ska dö. Jesaja säger, okej, du ska dö. Gå fram och säg det till Hiskia. Det är från Gud, du ska dö. Men det är Hiskia, han dör inte. Sände Gud Jesaja med en lögn? Eller hade Gud fel? Gud och någon borde väl veta hur det skulle bli. Och genom att Hiskia vänder sig till Gud och säger att ja, men jag har av hela mitt hjärta hållit mig till dig. Där verkar det som att Gud han noterar det och han låter Hiskia leva 15 år till och riket överlever 200 år till. Så sände Gud en felaktig information för att det skulle bli bra. Skulle Gud verkligen göra det? Nej, förmodligen var det sant i den stunden. Jag tror också att Gud visste vad som skulle hända. Men det kan bli lite krångligt när vi får ta del av facit och vi läser texten ganska snabbt. Det här var nog en ganska lång process. Men varför denna sanningsutläggning? Det är klart att Gud talar sanning. Jag tror att det ger oss lite perspektiv som lärjungar idag. Som bedjare och som verksamma i församling. Vi kan ge varandra råd och vägledning som vi tror är sant från Gud. Men så visar det sig bli annorlunda. Och det kanske blir rätt och bra ändå. Och då ska vi nog inte misströsta vägledningen från början. Jag tycker det ger oss skäl till att ha tålamod med varandra. Och inte döma ut varandra för snabbt. Har du någon gång fått lite konstig vägledning men som ändå har lett rätt? Jag har fått det. Jag har fått superbra vägledning, naturlig och säkert jättekorrekt. Men det har landat helt snett. Det är lite krångligt. Men jag tror det säger en del om Guds förmåga att leda sin avbild människan. Men också att han tar sin avbild på allvar. Han använder oss och det kan bli lite snett. Men Gud han styr upp det. Vi ska lita på honom ändå. Och jag tror att vi ska ha en attityd som Paulus skriver i första Thessalonikerbrevet i kapitel 5. Där säger han, var alltid glada. Be ständigt och tacka hela tiden Gud. Gör så. Det är Guds vilja i Kristus Jesus. Släck inte anden. Förakta inga profetior. Men pröva allt. Ta vara på det som är bra och avhör från allt slags ont. Nej, Gud han sänder inga lögner. Nej, Gud är sanning. Att ljuga det är fel. Det står också i lagen att det är fel att ljuga. Det är det
17:e budet som Mose tog emot. Det är superfel att ljuga. Det vet vi också av erfarenhet. Det lär vi barnen på skatten. Man får inte lov att ljuga. Så fortsätter vi ljuga ändå. Det är lite konstigt. Men även om vi vet så väl att vi får inte lov att ljuga, så var det faktiskt så att hela världens grundproblematik, den första orsaken som ledde till att Jesus var tvungen att offras och dö för vår skull, det började inte med en lögn, hur fel en lögn är. Djävulen, ormen, frestar Eva och sedan Adam att äta av frukten. Eva sa, nej, om vi äter frukten kommer vi att dö. Och djävulen, för det har Gud sagt. Och djävulen sa, ni kommer visst inte att dö. Gud sa, ni kommer dö. Djävulen sa, ni kommer visst inte att dö. Vem hade rätt? Båda hade sant. Båda talade sanning. De dog ju inte på studs när de åt av trädet, eller hur? De levde ju vidare. Men djävulen använder sanningen på ett fel sätt. Han vinklar det. Han lägger en ton så han frestar oss. Han säger, ni kommer visst inte att dö. Och i och med att Eva och Adam bröt löftet, i och med kunskapen om gott och ont som de fick när de åt av kunskapens träd, blev Gud tvungen att kasta dem ut ur Edens lustgård, ut till paradiset, där evigt liv rådde, där naturlig relation till Gud rådde. Och i och med det så kom döden in i skapelsen. De dog inte på studs, men de dog senare. De dog inte andligen heller på studs. De blev nog andligt skadade, men de dog inte heller direkt. Men problemet kom in. Döden kom in. I Eva och Adam, två stycken historiska personer som har funnits. Kanske, kanske inte. Det är ju lite svårt att säga. Men jag tror att berättelsen är sann oavsett vilket. Den beskriver 100% tillståndet i världen. Och precis som Romarbrevet idag sa, skapelsen skriker som om den vore i födslovåndor. Det vet vi att så är det. Men det problemet kommer inte via en lögn. Vi ska inte ljuga, men vi får heller absolut inte vinkla sanningen. Och det tror jag är lite grann av en frestelse för oss idag, som kyrka. Vi är ofta lite frestade att vinkla sanningen för att passa in i vår tid. Jag är ofta sugen på att, när jag är ute i Uppsala under min, när jag studerar, så går man kanske på nation och så pratar man med andra studenter och de börjar trycka på min kristna tro. Ibland är man lite sugen på att vinkla om det för att det ska bli lite mindre jobbigt. Men vi får inte lov att göra det, och vi måste tro att Bibeln tål alla tider. Bibeln tål alla kulturer. Och inte börja vinkla om det för att vi ska passa in. För det var ju så det blev fel från början. Det är inte någon lösning. Vi blev så lurade av djävulen. Ni kommer visst inte att dö. På den tiden då var vi inte behov av någon lag. Det fanns ingen lag. Människan och Gud levde i en fullständigt perfekt relation. Det var bra. Herren levde så nära dem att han vandrade bland dem. Idag upplever vi Gud som osynlig. Men direkt efter att Eva och Adam hade ätit av kunskapens träd, så kom också syndakatalogen in. Människan bestämde sig, man får inte lov att vara naken. Och man får inte vara lov att vara naken inför varandra. Man får absolut inte vara naken inför Gud. Detta var mänskliga bud. Detta kom människan på själv. Det var en mänsklig konstruktion. När Gud kom till oss, vem har sagt att ni inte får lov att vara nakna? Vad är grejen med det här? Och detta sker än idag. Så fort vi försöker att vara som gudar, försöker att vara som Gud, då brakar också helvetet lös och vi börjar skapa massa lära och bud som förslavar oss själva. Och djävulen, han är duktig på att fresta oss. Som en följd av detta så gör människan så att den döljer sin nakenhet, sin synd och sin skam inför varandra, inför Gud. Vi skyller och vi skyller ifrån oss. Vi förtrycker varandra, vi förtrycker oss själva. Och på så sätt blir vi slavar under vår egen natur, som Romarbrevet talade om. Och som Martin Luther sa, vi kröker in oss i oss själva. Vi har en så sned natur att vi trycker in oss i oss själva, så vi ser inte upp. Predikaren i Bibeln säger, vad säger predikaren i Bibeln nu då? Gud gjorde människan enkel och rak, men hon hittar på alla möjliga konster.
Vi är i behov och vi längtar efter upprättelse. Vi längtar efter frihet. Och nyckeln till upprättelse får vi ta del av i dagens evangelietext. Nyckeln till frihet får vi också ta del av. Det är Kristus. För vi är i behov av förlåtelse. Jesus, han rätar den krokryggige, precis som han gjorde i dagens text. Han är ordet, lagen, som har blivit människa, som har blivit kött. Han steg ner från himlen, levde som en av oss. Vi människor förråder honom och vi dödar honom. Han dör, han uppstår och försonar världen med sig själv, genom sig själv. Och nu finns försoning att nå i honom. Genom, i och med Kristus. Och han lär upp sina apostlar att starta en kyrka. Och kyrkan är än idag den plats som bär på Guds budskap om försoning, om upprättelse och frihet. Men om detta är sant, om den kristna tron stämmer överens med verkligheten, om det nu är så här, hur kliver man in i friheten i Kristus då? Om nu den här möjligheten finns att komma ur det här dilemmat, hur gör jag då för att komma in i friheten i Kristus? Det är en superbra fråga, den ska vi ställa oss. Ställa gärna frågan nu, hur gör jag då? Så ska jag försöka svara på det. Som jag förstår det, du behöver inte göra så mycket. Som jag förstår det, så kan du inte göra så mycket. För frågan är ganska felställd. Frågan är inte vad du kan göra för Kristus. Frågan handlar inte om vad du kan göra för att kliva in i friheten i Kristus. Frågan handlar om vad har Kristus redan gjort för dig. Kristus är en förebild. När vi läser dagens text får vi lära oss grejer. Men han är inte bara en förebild. Han är inte bara en moralpredikant. Han är frälsaren som har gjort det för oss. Nej, mitt tips är att man överlämnar sig till Gud på det sätt som man kommer överens om. Och så är man med i hans kyrka. Genom bibelläsning, genom bön och sakrament och genom helig gemenskap så får vi små aperitifs av Edens lustgård. Så får vi små försmak av hur det en gång var och hur det en gång kommer att bli. Därför Jesus har inte bara dött och uppstått, han har lovat att komma tillbaka. Och genom tron och dopet är vi lovade att få vara med i det riket där han är fullt kungen. Så visst är det nice? Är det bara att chilla nu då tills man chillar vippen? Nej, det är inte så enkelt. Man kommer in i friheten av nåd. Friheten i Kristus, den börjar med nåd och den slutar med nåd. Men däremellan måste du göra allt du kan. Det är därför vi behöver andra kyrkan. Den börjar med nåd och den slutar med nåd. Men däremellan måste du göra allt du kan. Man blir inte kristen för att du gör massa goda gärningar. Men en kristen gör massa goda gärningar. Bra sagt va? Det var Luther som sa det. Håll dig till kyrkan, kroppen, Kristus kropp. Och kämpa med din tro. Så får vi samma möte som kvinnan i texten. Framför allt på gudstjänsten. Här får vi möta Jesus konkret i nattvard. I bibelläsning. Vi får ta emot hans förlåtelse och vi får gå härifrån lättade på vår börda. Är det lätt? Nej, knappast. Kyrkan är ingen perfekt plats. Kyrkan är stundtals en ganska kass plats. Tron är inte enkel. Stundtals är den väldigt, väldigt tuff. Det är bara fariseer som har lätt för att tro. Bra sagt va? Det var Rosenius som sa det. Nej, kämpa med din tro. Och använd Jesus som en förebild. Men vi får inte lura oss och tro att det handlar där. Att det landar där med att Jesus är en förebild. Han är räddaren. Och när vi tar del av lagen, de olika buden. Och förstår att ja, men vi är till korta här. Så handlar det inte om det. Utan det handlar om att Jesus har tagit det på sig. Det vi inte förmår. Det vi inte klarar gentemot lagen. Det har han redan gjort. Det har han redan tagit på sig. Genom Kristus, med Kristus och i Kristus så är du fri. Det är nice och det är fest. Därför ska man ha elit här på gudstjänst.
Friheten i Kristus, bröder och systrar, det är att Jesus Kristus erbjuder oss friheten fullt ut. Han förlåter oss våra synder och vi får gå i frid och vi får vara fria om vi vill det. Nu är jag färdig. Amen. Låt oss be tillsammans. Ja, Kristus, vi tackar dig för att du erbjuder oss frihet i dig av nåd. Jesus, vi tackar dig för det du har gjort för oss. Och att det faktiskt inte handlar om hur duktiga vi är, utan om hur suverän du är. Vi ber också för kampen i tron. Vi ber för din kyrka. Jag ber speciellt för denna församling, Gud. Ber om att den ska få fortsätta växa och på något sätt sprida ditt rike här i Ängelholm med omnejd. Amen.